Grattis. Ja, tack så mycket. Du hann hit. Ja, men det var lugnt faktiskt. Det låg riktigt bra på det, men så var det någon brand där utanför Allingsås, så vi blev stående en stund där, men det var lugnt. Hur gick det på Lindesberg? Ja, det gick bra. Jag var tvåa, fyra och så fick jag sista pengar med den tredje jag körde. Så att det var i stort sett maxpartlöningar med alla. Och nu vann du med den här? Ja, han var riktigt förbättrad idag. Han var lite blek på Axvalla, men han sa till mig att han är nog bättre idag och det var han verkligen. Vad kände du under vägen? Han kändes mycket bättre idag, hästen. Och sen är det klart man är orolig när de står lite billigt inne, de som stod 40. Ja, det kändes stabilt. Grattis. Tack. Maxim. Congrats. Thank you. And the part owner is from Ireland, Wales. Yeah, what? Wales, yes. It's my friend Mike, so he get the horse from Sweden a couple of years ago. So now it was time to bring him back to Sweden. You're a French guy, you own a horse with a guy from Wales, and it's racing in Sweden. Exactly. How is the harness racing in Wales? Have you been over there and look at these horses? No, I never been there, but Mike told me a little about it. I mean, they have a race a lot on the grass and pacer, and trotter race together with pacer and so. So they mix it up? Yeah, exactly. What are your feelings right now when you see Made by South Wind has won this race? It's very nice. I mean, it was time for him to win his race, so we are very happy. Good, congratulations. Yeah, thank you. Maxime Moret säger det efter att han har tränat fram Made by South Wind som vinner loppet 10. Här säger det flera då, nummer ett Made by South Wind, Carl-Johan Jeppsson, Maxime Moret tränar och här kommer spelsiffror från det sista loppet. Segern till nummer ett.